Ja, Bianca, vi kör lite snabba frågor om Berlin här. Det är friidrotts-EM i augusti. Mm. Har du varit i Berlin förut? Nej, det har jag inte. Vet du om det finns en tunnelbana i Berlin? Uberbahn. Nej, det är väl... Jo, jag tror att det finns det. Eller? Vilka färger är det i den tyska flaggan? Jag försöker tänka på så här tävlingsdräkterna, men det är väl typ... svart, gult, rött, nej, eller vitt. Jag vet faktiskt inte. Hur högt är TV-tornet i Berlin? Alltså jag visste inte ens att det fanns. Vilket år revs Berlinmuren? Det var väl ganska sent ändå. Kanske 80-talet. Hur mycket är Carolina Klüfts Europarekord i sjukamp? Det är väl 7032 tror jag. Hur mycket är världsrekordet och vem har det? Alltså jag vet ju att man brukar typ säga att Carolina Klüft har världsrekordet, men det är ju någon annan som jag inte kommer ihåg nu namnet på. Men det är ju typ 7200 tror jag. Ish. Rätt. Mm.